de som är arbetslösa och de som är sjuka. Där har jag miljarderna som jag snabbt kan stoppa in och påstå att jag är ansvarsfull. Och då gör han det att han tar från de som har minst och ger till de som har det bäst. Väldigt enkelt klassiskt. Men hur kunde han få igenom det här utan att det blir ramaskri? Jo, därför i hans blåa tidningar, i Dagens Nyheter, i Svenska Dagblad, i Expressen, hade det förts en våldsam kampanj om att det var fuskare i Sverige. Dessa hemska sjuka som fuskade till sig bidrag. Dessa hemska lata arbetslösa som fuskade. Och med det här fuskbegreppet kunde man säga att nu måste vi göra något rejält. Men det var inga fuskare. Så fort man utreder det så visar det sig att det är bara en promille utav Försäkringskassans utbetalningar som faktiskt beror på fusk. Och de stora fuskarna i Sverige, de bor inte utanför Stockholm, de bor inte i förorten, de är inte sjuka, de är inte arbetslösa, de bor i Danderyd, de bor uppe i Östermalm. Det är de som flyttar pengarna utomlands därför att de fuskar med skatten. Stölderna, för det är det det handlar om, från de som har betalat in för att bygga ett samhälle och ge till några utav dem. Den stölden, den grövsta stölden, det är faktiskt försäkringssystemet, sjukförsäkringen. Därför svenska folket har bestämt sig för att vi vet att vi blir sjuka. Vi vet att en del av oss drabbas. Därför har vi byggt upp ett sjukförsäkringssystem som, hör och häpna, och det här brukar ni aldrig få veta, har gått med överskott. Vi betalar in mer pengar i vi betalar mer pengar till sjukförsäkringen än vad vi har tagit ut av den. Idag är sjukförsäkringen överfinansierad med 70 miljarder kronor. Varför i helvete får inte människor de sjukförsäkringar de har rätt till och som de har betalat sin försäkring för? Det är en skam. Att gå omkring och säga att vi ska vara hårda mot de människorna som är drabbade samtidigt som de riktiga fuskarna slipper igenom, det är en skam. Så beter man sig inte, Anders Borg. Tyvärr så lyssnar inte Anders. Han behöver inte lyssna, för han har ett antal medier runt sig som ständigt talar om hur fantastiskt ansvarsfull han är. Och om man möter sig själv i spegeln varje dag och får höra att man är ansvarsfull, så kanske man tror det. Det enda som han lyssnar på, det är om ni imorgon går och röstar och säger: vi vill inte att du ska få bete dig längre, Anders Borg. Tack för ordet.